fortsätter med Lasse Majas detektivbyrå. Och vi läser, vi är på kapitel 10 och vi ska läsa Det brinner i kyrkan. Paus. Så, Lasse vrider om den stora nyckeln i... Baba! Bea! Åt en lås. Han trycker sedan upp den tunga dörren. De känner genast det tunga dörren. De känner genast lukten av oljan. Olja och av det brinner! Skriker Maja där borta. Titta vid prästistrikolen. Ja, men. Det är man gjorde den tiden. Predikstolen. Ser de en liten hög med tygtrasor som har fattat eldsårorna. Eldslågorna. Flick är redan trapparna upp till predikstolen. Lasse tittar sig snabbt omkring och där vid ingången till skattkistan. Där prästen brukar byta om hänger det brandsläckaren. Lasse springer fram och lyfter den av hängaren på vägen. Och här ser du en bild. Varje gång det finns en bild ska vi se den bilden. Okej? Sedan hjälps han och Maja åt att bära... Vad gör du, pappa? Bära den fram till elden. Hur gör du man nu då? Frågar Lasse och tittar på den stora röda brandsläckaren. Ta tag i ringen där och dra ut den där. Lasse gör som Maja säger och drar ut sprinten som skrälar brandsläckaren. Elden och trycker ner handvagnet. Vattnet sprutar ut ur slangen rakt in i en elden. Det rycker och fräser en gång lång stund. Men till slut slocknar det sista lungan. Herregud, hör de plötsligt bräste. Herregud! Ah! Ropar alldeles bakom dem. Lasse och Maja väntar sig om, vänder sig om Lasse. Lasse är så uppdras så att han glömmer att han fortfarande kramar hårt om brandsläckaren han tagit. Nu ska vi få se. Det här hände. Och prästen får sig en ordentlig dusch. Innan Lasse släpper brandsläckaren som faller till golvet. Mina barn, säger prästen utan att bry sig om att han är alldeles blöt. Ni har räddat Guds hus. Prästen kramar om Lasse och Maja. Men så stämlar. Stelnar.
han plötsligt till. Men var är silverkrosen? Silverkursen. Som brukar hänga i predikstolen. Det skulle jag tro att vi hittade i en billig bil som det står brandsäkerhet och på, svarar Maja tillsammans med en guld kedja och en gammal kinesisk vad säger Lasse. Säger Lasse det sista? Lasse och Maja skyndar sig tillbaka till stadshotellet. Där ser de att polismästaren fortfarande står kvar med en hand på gorilla axel. Men släpp mig då, min människa, fräser gorilla. Om 15 minuter ska jag vara i solbåta. Maja ställer sig på tå och viskar i polismästaren öra. Han nickar och säger: om 15 minuter skulle jag tro att du sitter i armen hos mig. Arresten. Hos mig. Lasse och Maja pekar på gorillans bil. Och polismästaren nickar tillåtet. Maja öppnar bakom bakdörren. Och mycket riktigt, efter en stund hittade de både Mohammeds guldhalsband, silverkorset från kyrkan och den kinesiska vasen. Nu har du nog elden färdigt här i Valby, säger polismästaren, och för bort gorilla. Nu, där är den sista sidan. Dagen efter kan invånarna i den lilla staden Välby läsa i tidningen. Ska jag läsa? Expert på brandsäkerhet anlande bränder. Den senaste tiden elvådor och stöldlarmarna i samband med dessa här fått sin förklaring. Det raständen försäljaren av brandhuset. Ning gorilla Corina granat har blivit avstöld av Aslan, två människor, mästerdetektiver Lasse och Maja. Gorilla har skapat efter frågan på sina produkter genom att själv anlända bränder i staden när kunderna har gorilla passat på att stjäla i guldaffären på museet och stulit i kyrkan. Branden hos judikorna Karaden uppkom dock inte på grund av gorillans ingärningar. Klar hade glömt att kaffepannan på spisen. Vår duktiga brandmän fick dock snabbt eld under korridor i hans kök. Staden Valby är sina detektiver ett stort tack skydd i Singe Jansson.
VB. Så vem var tjuven? Gorilla granat. Vi ses. Nu har vi läst klart den här boken. Nu ska vi gå till nästa bok. Och det blir den här boken. Jag kommer snart. Det blir den här boken. Titta! En kanin. Men det blir efter 13 mars. Varför? För att jag ska läsa den här på biblioteket. Alla som kollar går till biblioteket den 13 mars. Vi ses.